Hej allihopa och välkomna till ytterligare en Among Us video från mig, Lukas Gummesson. Idag så kommer jag visa två stycken games där jag blev imposter från gårdagens stream. Och då kommer jag bli det första gången med en som aldrig har spelat spelet tidigare. Och ni kommer få se varför jag blir lite arg. Och sen så kommer jag spela med Nicodinho. Och då blev jag också lite arg. Men ja, som sagt, ni får gärna kika och lämna gärna en kommentar vad ni tyckte kring videon. Glöm inte att trycka på like-knappen och att subscriba för mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra nu, tja tja. Nej, det ligger 9-0 Anton. Ge mig imposter. Tjena Benny. Yes, det var jag. Hon, den här bruden har aldrig spelat spelet förut. Blir jag imposter med henne såklart. Helt sjukt. Fan vad de sassar alltså. När kommer nästa avsnitt ut med Clue? Nästa vecka. Jag ska bara döda alltså. Vit kropp i security. Okej. Det enda jag såg var någon som sprang bakom mig upp mot reaktor och sprang åt vänster precis. Det var jag, Vigge. Jag borde lära mig vad alla de här ställena heter. Det kommer. Men det är det på vänster ser det ut av kartan. All right. Men det är två döda, är inte? Jo, vi har bara hittat vit. Jaha, man ser att de är döda även om man inte har hittat kroppen. Mm. Balder? Ja? Lämnade inte vi tulpan med Lou i Electrical för 5 sekunder sedan? Nej, dock. Det lämnade mig mitt. Nej, du! Ja, verkligen! Kan du intrycka? Jag har inte en aning. Jag var där inne med Lou, va? Ja, och sen så sprang jag fram och tillbaka för att kolla så att Doc inte döda Vigge. Och det var även Bissi där inne, tror jag. Bissi var Wires. Ja, från början. Sen så sprang han iväg. Ja, det ska vara Wires för storage. Sen kom Balder in efteråt. Och så sprang Balder och Vigge ut till vänster och Doc sprang till höger med mig. Men dörrarna stängdes så då vände jag tillbaka för att, ja, jag vill inte stå där med honom. Det var lite sus med bara. Vi fokuserar på Svars. Vilka var till vänster? Förutom oss. Jag och Nicodinho är i näv. Ja. Och jag och Doc är i storage. Vem är med Doc? Jag, Busy. Ja, nej, vi har väl ingenting annat. Ska vi bara rösta Lou eller? Jag funderar på också om det är Lukas och Nico som bara vouchar för varandra nu. Vi står i näver, ingen på kameran. Kan vara så, ja. Jag tycker bara konstigt att Doc och Busy sätter mig i storage när Doc precis kom ut ur Electrical Mall. Alltså, Tova! Det är bra, Tova! Rösta ut henne! Ja, men jag fick bara lov. Hon avslöjar mig en gång, så jag har hard feelings nu alltså. Förlåt, jag skojar bara. Okej. Det är väldigt bra spelet. Mm-hmm.
fan? Vad är folk då? Jag tror att jag såg typ en enda människa den här rutan. Kroppen ligger i näv. Jag tyckte du såg lite suspekt ut en stund när du såg helt still precis vid den. Men jag misstänker att såg den precis efter att öppnat wires. Exakt, exakt. Han stod på sidan av den så han såg inte jätte... Jag satt tyst och väntade på om han skulle säga varför dör du honom framför mig? Men... Nej. Gjorde du det, Walter? Nej, han kom efter mig. Vi har gått med varandra typ hela. Ja, det är Lou. Utan tvekan. Jag tror också det. Ha? Jag tror inte det var Lou. Vad är admin? Vad gjorde den där? Bissi och Lou är admin. Yes. Det var jag som gjorde larmet. Vart är ni andra? Jag och Vigge är en näv. Jag är... Tova är vilse. Vänta, det är två sidor på den här kartan. Det är den ena och den andra. Där framme och längst bak är reactor, eller hur? Ja. Och nedanför reactor finns det ett annat rum. Det är lower engine. Och då kan man gå rakt sen. Alltså, ja där på den korridoren, tjofräsen. Jag vet inte vad den heter. Vart är Lukas och Nico? Jag är kaptur. Där har vi våra imposters. Jag har rört mig bara på vänstersidan när det står. Jag var inne admin en kort stund när O2 gick. Men han kör bara på vänstersidan. Annars har du bara varit på vänstersidan? Ja. Jag mötte dig i koms borta på högersidan. Ja, i och för sig. Ja, men det var, det var, det var tillsammans med Nico. Ja, men det var innan koms gick. Det var jättetidigt. Ja, jo, alltså, jag tycker det är jättekonstigt för jag bokstavligen hunnit sprunga hela vägen. Alltså, security gör Simon Says hela vägen till när du säger att det var storage hela rundan. Fan, var det Balder? Ja, det var jag storage inte. På admin dock. Men jag tror det ligger något i Lukas och Nico. De har jag sett. Jag förstår inte ens varför jag blir sassad alltså. Det är helt sjukt. Vi måste spela alla folk nu. Okej, Balder. Försök skylla det här på mig, ja. Okej, Balder. Ja, ska du säga något mer? Har du någonting att förklara? Okej, så Tova och Rall Little Sis och Viggen, ni såg mig springa i navigation. Jag sprang förbi dig också, Nico, är det hur? Vid weapons. Men det är helt irrelevant. Jo, nej, det är det inte alls. Så jag sprang raka vägen därifrån till upper engine. Möter i korridoren ovanför medbay, Lukas. Lukas ser mig, kubbar tillbaks till kroppen. Nej. Jag tänkte direkt när han vände om, nu kommer precis, han hugga mig. Det var du som vände. Ja, du såg mig självklart döda personen framför Nico, dig. Jag hade kunnat döda dig hur många gånger. Ja, det är det jag menar. Ja, det är klart att du kan döda den andra impostern, ja. Du vill ha ut, du var agg på mig senast, utan anledning, och du har även varit en agg på Nico. Ja, då hade jag ju dödat dig, eller hur? Nej, men du har inte sett mig, jag mötte ju upp dig precis vid kroppen. Ja, exakt. Men jag såg ju dig innan jag såg kroppen. Jag menar att jag du mördade, du kan inte ha gjort det för du mördade honom. Du mördade ju honom, hur fan kan du ha sett mig före kroppen? Alltså, ni kan följa efter mig och kolla taskboarden när jag gör min sista task. Det är inga... Okej, okay, så om vi börjar med att säga, hade jag... Nej. Balder, alldeles för aggbos. Jag sprang raka vägen åt vänster, möter honom ovanför medbay. Han vänder, kubbar tillbaka till kroppen och reportar. Nico, jag hinner inte röra musen till report. Alltså, jag röstar Balder. Länge sedan jag såg dig, Balder. Och sen har du sett Lukas? Lukas, jag vinner mitt förklaring, men jag tror inte det. Jag tror att det var
Balder. Om vi kollar på resten av rundorna, har jag gjort någonting som är sus? Skippa nej. Folk nu eller vota folk nu? Jag hoppas att folk röstar Lukas. Ja, alltså det är uppenbart. Så han har sprungit med Nico hela tiden. Nico lät osäker när jag sa att vi mötte varandra i weapon precis innan. Ja, men Nico följer efter mig. Rösta Tova. Jag känner mig stressad. Oh, varför röstar du inte? Men jag hade röstat på Balder i sådana fall. Jag tror till precis. Balder. Oh my god. Ja, ni får se. Ni får se. Nico, du kan bara hugga huvudet av mig. Ja visst, jag fattar. Okej. Okay. Oh nu, my god. Alltså, hon röstar alltså inte. Hon röstar alltså inte. Det är helt sjukt alltså. Oh my god. Oh my god. Benny Lindlöf, tack så jättemycket för ditt kanalmedlemskap. Kung är du, Benny. Helt otroligt alltså. Hon kastar matchen. Åh, oh, nej, jag är tråkigt. Jag är tråkigt. Fuck me, alltså. Helt otroligt. Hon kommer aldrig lösa det själv. Nej, men det är första gången hon lirar spelen. Det är inget tics jag har, det är att jag har ett näsproblem. Det är inget tics. Okej, det var Tova som var sista. Alltså jag fattar inte hur jag ska hinna döda alla när alla är på samma ställe. Om du hade röstat på Balder där, då hade vi vunnit gamen. Jag uppfattar inte som att alla röstar. Och nu har jag röstat emot två gånger och ingen röstar då, så jag bara okej. Det är kul att se många här. Kan vi nå 200 likes på streamen bara lite snabbt? Och om ni är nya, inte får ni gärna trycka på den här subscribe-knappen. Prenumerera, vet ni va? Short tasks och yay. Samma vision. Okay. Yay, jag kommer vara admin först. Gör det mig. Okay. Och så blir det jag och Nicodinho. Det är helt galet ju. Kroppen ligger i reaktor. Oh, jag var nyss där. Vem fan var det som var där inne med mig? Förmodligen doktor. Ja, det var. Jag var fixad lights. Long. Han skulle inte avslöja sig själv så, tror jag inte. Nej, jag är långt till höger. Jag inte ens var. Nej, jag var uppe i medbay och så springer jag ner vägen och så ser jag kroppen i reaktor. Jag mötte är långt åt höger. Vem var det som outade sig själv? Det var ju obviously inte du, men... Ja, Vigge. Jag mötte... Yeah. Jag var sprang ner till Lights. Jag var i reaktor och gjorde den här 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, ja. Jag tror inte att du skulle outa dig själv så jävla... Det är för obvious. Jag har gjort så också flera gånger, så att... Vad är det för något? Outa sig själv i så fall. Jaha. Var det någon annan som hade ju mördat Louis och O2 om jag kunde. Jag såg Balder röd och vit. Vid admin och på höger sidan. Jag är långt till höger vid navigation. Jag såg någon vid O2-cellen där, men jag kommer inte ihåg vem det var. Vem var det som var vid med? Jag var där först. Man ska skjuta grejer. Först. Ja, men vilka var... Vem var inne i lights och gjorde lights med mig? Jag, Nicodinho. Vart kom du ifrån? Jag kom från reactor. Right. Eller nej, det gjorde jag inte. Nej. Nej, eller vart jag hade hört. Nej men herre, jag hade hört det namnet som bara fick jag i huvudet. Jag sprang från, jag gjorde card swipe och var i storage och sen sprang. Jag tror
Är det ingen annan som har varit admin med honom? Nej, jag var. Jag är admin hela tiden, jag var inte på att dö. Hallå? Jag har stått och dansat. Nu förlorar jag. Han var admin i början. Ja, där försvann imposterna. Jag tror inte det var han, för han sa att han körde card swipe och det gjorde han med mig. Okej. Eller jag var där och han var där. Jag tror att det var. Jag var bara på högersidan, bara så att det är sagt. Helt otroligt, så försvann Nicodin ju. Så försvinner han. Verkligen, August. Internet dog. Aj. Kroppen ligger i navigation, gör den. Så mycket kan jag säga. Var det docker, var det? Vad sa du? Nej. Nej, navigation, längst till höger. Vad har du varit innan då? Jag sprang från cafeterian till weapons, sprang ner vid navigation så kroppen ligger där. Lou såg jag också springa runt där. Du kan säga att jag kom uppifrån och sen men du kom uppifrån upp. Precis. Ja, jag såg Lou precis i cafeterian. Lou, snabb fråga. Det du kom från upper engine eller? Admin kom jag från. Okej, okay, fan. Card swipe. Men var det någon... Lucas, jag är nyfiken, vart gick du? För du sprang ju ner i Medbay när O2 gick. Vänta, precis, jag gick ner och kikade om det låg en kropp. Okej, okay, men mötte du honom i vem? Admin, Lou? Hur länge sedan var det? Jag såg att han backade ner mot Medbay för att jag gjorde exakt samma sak. Jag trodde han dödade dig, så jag backade ner där också. Så sprang jag till Admin och så sprang jag till... Lou! Jag såg inte Lucas där. Hur länge sedan var det du var i admin? Den tiden det tar att springa från admin till... Ja, men är det nu i slutet? Ja. Eller för jag löste koden inne i admin. Och jag såg det där inne, jag såg också Bissi där inne. Jag var, men var inte där. Jag var inte där. Också, där. Jag var där, Vigge. Ja, jag håller med Vigge alltså, för jag vet att han är safe alltså. Jag tror inte han skulle outa sig själv första rundan heller. Vi röstar inte på 7 ändå alltså. Nej. Men jag har inte sett Lou, men maybe, I don't know. Du såg mig där, eller du bör ha sett mig där inne, men jag vet din vision också. Jag tror att andra kanske såg mig där inne. Sprid inte hatar. Han har ju erkänt, han har lite dåligt i Sverige. För en 5 minuter igen. Men det är fortfarande sus. Thank you.
kroppen ligger i shields. Jag såg Balder vid admin, vet jag, och som sprang neråt. Men jag tror alltså går på electrical Malou. Jag sprang med Busy, men han stannade i shields, så sprang jag upp näv. Så gjorde jag min test där och så sprang jag tillbaka och låg han död i shields. Så det har hänt relativt nyligen. Ja, det tror jag. Så Balder, vad gjorde jag du? Åt vänster. Jag står med Lou på lights. Okej. Okay. Vad gör du för att Hampus? Jag står i admin. Och jobbar då? Eller jag gjorde den där the card swipe. Den är där precis uppe. Jag kommer inte ihåg vad fan det var jag gjorde. Jag tror det är, ja, jag kommer inte ihåg vad fan det var. Men det, alltså, det låter sass, men jag kommer inte ihåg, jag bara gjorde det jävligt fort. Jag står med Balder och elektrik. Jag skulle aldrig kunna hunnit. Tulpan. Va? Ja. Jag har stått typ vid cams. Jag har bara tasks på vänstersidan kvar nu. Jag drog upp, jag vet inte vad den heter, den drog upp volymen eller någonting i electrical när du var där. Okej, vi måste rösta. Och jag gjorde fuel också. Jag såg dig faktiskt. Okej. Okay. Jag la extra. Nu har vi 20 sekunder. Vi måste rösta. Jag tror att Hampus är en imposter. Är det någon crewmate som säger emot? Ingen aning. Jag är på den rösten. Ja, jag är lite sass på Lukas. Lite lätt. Enda anledningen till att jag vet att Vigge kan ha dödat mig, Balder kan ha haft skildfoldat. Jag får inte rösta. Hallå, what the fuck? Sorry. Nu hade jag det så som Anders, eller jag vet inte vem det var som hade. Vi förlorar nu om vi hade fel, va? Potensiellt. Nej. Eller? Jag har ingen aning. Jag har massa task, så. Okej, okay, så min plan här är att jag ska döda någon här inne och sen ska jag låtsas som att jag försöker springa in. Jag är rätt säker på att det är en panikknapp för att han vet att han inte kommer lyckas döda alla. En snabb fråga. Vem var i electrical nu? Vigge. Jag och Lou var i navigation. Jag stod i admin på det här bordet och det var en som hoppade från electrical till medbay. Yep, oj, en sån överraskning. jag såg det med larmet gick så och jag bara... Vänta nu, vem sa du att såg? Jag såg Vigge komma ut därifrån. Ni såg att jag kom senare. Lugn nu. Jag står i admin. Står jag fel? Okay. Jag tror det är Lukas. Ja, det är Lukas. Ja. Var det inte Vigge som kom ut från medbay? Nej. Tänk om jag hade röstat på Vigge. Åh, oh, fy fan. Oh, jag såg honom. Vi är så jävla tråkiga där Nicodinho försvann i början som var tvungen att köra själv hela grejen. Jag tänkte bara, är vi chans? Jag har bara en jättesnabb task i Low. Vilka var det som var imposters? Det var från Nicodinho och... Ja, det var jag. Jaha, det var inte Hampus. Nej, det var inte Lukas och hans sin. Men jag fick ju spela själv hela grejen. Det var som kom ut därifrån. Hela grejen.